Situationen på Lesbos är ohållbar. Vi arbetar utanför ett av flyktinglägerna. Ett läger som är byggt för 2000 människor. Och just nu tillhandahåller över 7000 människor. Varav över 2000 är barn. Levnadsförhållandena inne i lägerna, de är extremt dåliga. Sjukvården räcker inte till. Varje dag köar människor i timtal för att få tillgång till mat. Och asylprocessen, den är extremt långsam. Människor lever i en ovisshet. Väntan på en väldigt oklar framtid. Den politik som EU bedriver, den påverkar människor. Den påverkar deras hälsa. Både fysiskt och psykiskt. Och vi ser inget slut på situationen. Varje vecka anländer mer än 500 människor till ön.